Hej och välkommen till Vasa tandklinik. Vi är specialister inom tandlossningssjukdomar och tandimplantat. Här har tandläkare bedrivit tandvård i över 30 år. Vi har samarbete med många tandläkare som skickar sina patienter på behandling av tandlossning, tandimplantat och att ta kikströntgen. Vi bedriver modern och högkvalificerad tandvård. Vår målsättning är att erbjuda dig den bästa behandling som passar just dig och din mun. Välkomna!